Larsson. Bollen tar Ockels och Elfsborg hand om. Här är Hult. För Ondrejka som nickar i mål! 1-0 Elfsborg! Ja, man kan väl förstå att belgiska Royal Antwerp har betalat en hel del kort. Boateng från Eriksson som landar rakt på Elfsborgs mittfältaren. Här kommer Kassem och räddning och retur i mål! Alexander Bernhardsson är tillbaka. 2-0 till Elfsborg.